Du trodde du kunde komma undan med det här, va? Förlåt. Ett förlåt räcker inte. Det är en skam för alla praktikanter. Jag trodde inte det skulle vara så big deal. Det var en big deal. Precis som orgelkonserten i Akustikum. Johan kunde blivit den nya världsmästaren. Men om det är någon tröst så fick du faktiskt nytt highscore, Johan. Aha. Det är rätt nice ändå. I och för sig. Men där är du ju, Rickard. Kom nu, det är dags att gå hem. Men jag är ju på jobbet nu. Är det okej om Rickard går nu? Han måste hinna städa sitt rum. Mm, jo. Ja. För okay. Annars vet du, Rickard, då blir det inga vin och pralin på stadshotellet imorgon. Nej, blir det inte. Nej. Kom. Var är jackan då? Den hänger där ute. Mm. Wow.